Hej och välkomna till Fyrverkeributiken. Vi har fått väldigt mycket frågor om vårt lilla premiärpaket som kommer att säljas den 21 och den 22. Och det är begränsat antal. Det finns 20 sådana här till den 21 och 20 till den 22. Och detta är det lilla paketet så att säga. Och då börjar vi med att man får en Family 1. Och det är som sagt det är mestadels raketer. Man får några små burkar men annars är det raketer. Och sen är det ju, om vi nu tittar här, man får ju en väldigt bra blandning. De här ser ju lika ut här, men det är fyra olika raketer. Man får de här, Night Rocket, och det är fyra stycken olika. Och man får två stycken olika av de här röda. Så man får väldigt mycket bra raketer. Och detta paketet är cirka 40% lägre än våra ordinarie lågpriser på de här produkterna. Men det är som sagt, det är premiärpaketet. Finns bara ett begränsat antal och när de är slut så blir det inte fler. Utan det är 20 till den 21 och 20 stycken till den 22. Och sen finns det även då 20 stycken av den stora premiärpaketet. Den som innehåller bara tårtor. Så att hjärtligt välkomna till premiären.